Välkommen till Avis biluthyrning i Täby, dit du vill komma när du ska hyra bil. Här får du ett personligt bemötande med hög servicenivå. Det är ingen slump att vi har vunnit årets franchisetagare 2 gånger. Vi har ett utbrett utbud av fordon, tillbehör som takboxar, barnstolar och GPS. Som en del av vår service erbjuder vi leverans av hyrbil till våra kunder. Välkommen in till butiken eller ring för att boka fordon.